Du är redo? Jag är redo. Vart är vi? Vad gör vi? Vart ska vi? Jo, men vi är ju på plats till... Oj! Vi var på Excellence Rider, va? Vi tog det ski. Och här är våran buss. Det har nyss varit jul, så jag är ju all pumped out about that. Så jag har ju med mig mitt lilla julpynt som jag ska efterpynta med i mitt skåp. Nu syns inte för det är för ljus, men det skiner. Så den ska in i skåpet, ha med mig mjölkskummare och lite annat smått och gott i den här väskan. Så det är det. Häng med in. Jag följer hur man öppnar dörren. Ja, då är vi här utanför mitt skåp. Så kan vi kika in här. Också julmust. Julen är på topp. Ja. Nej, jag ska ha de där stavarna jag som står framme sen förra helgen. De som är ryggrundstaven, det är det. Ja, det är len. Jag kanske ska ta dem nu då. Jo. Man får lite guld i sig. Nu måste jag hiva upp den här. Ser glad ut av. Ja, men jag är glad. Jag är ju på plats. Ja. Vad gör ni idag då? Idag så ska vi åka banan. Göra lite tävlingsförberedelser. Och sen ladda för tävling imorgon. Det blir kul. Det var en riktig turiski. Som vi har längtat. Jajamän. Det kan bli stumt. Börja direkt. Ja, stumt. Stumt var det va? Det blir nog bra tror jag. Det ser ju fint ut. Det kan bli stumt. Det kan bli stumt. Det kan bli stumt. Nu ska vi ha pressträff med enligt schemat här, intervjuschemat. Så ska åkarna göra intervjuer med media som de har beställt på förhand. 7 minuter per åkare får de ha. Och sen så, ja. Vad händer om de drar över de här 7 minuterna? Då kommer jag och säger till. Knackar dem på ryggen och så får de kortare tid nästa gång. Som straff. Ja, jag blir riktigt där. Ja, jag blir riktigt där. Bra jobbat. Ja. Jag var tvungen att avbryta. Gå på för länge med pratet på telefon. Vi har SVT som väntar där nere på sin intervju. Så har vi Aftonbladet som har tjuvstartat lite med Magnus. Sen så kommer Expressen komma inspringande i sista sekund. De är sena med flyget. Vi har TT som också tjuvstartat med Lars Selin här i en soffa. Det är väl de som är på plats nu. Sen så har vi någon på telefon också. Jaha, vi tänkte att man kunde bara komma ner och riva av. Ni kan faktiskt göra det. Ni kan börja med Aftonbladet. Ni två har Aftonbladet samtidigt. Det blir som två egentligen. Men vi testar dem. Ja. Expressen är sena. Så inte säkert att de hinner komma. Så att ni börjar. Okej. Frågan är vem ni vill ha på tv först. Ja, Petra, vad säger du? Har du ni får börja med tjejerna, för de är här. Killen är här. Ja, killarna, det är som vanligt. Vi möter sist. Maja och Moa. Förlåt. Fast det är inte Jens som ska börja med TV.
skriker direkt när man kommer in. Vi har varit på en liten tur. Vilken jävla resa. Jag trodde inte jag skulle överleva. De behöver en minut till bara ringa på Expressen. Ja, det går hyfsat bra. TV4 hinner inte hit. Så att vi ligger lite, vi har lite luckor i programmet. Expressen jobbar på fullt. De hoppar in i schemat lite sent. Men de fixar de flesta. Så att, ja, det går ganska bra. Så det är lugnt. Det ska nog kunna bli start imorgon, tror jag. I alla fall. Ja, det har jag. Ja, absolut. Hur går det här då? Otroligt bra. Otroligt bra, ja. Varför går det så otroligt bra? För att alla är så glada och taggade på att Tordesvi ska börja. Mm-hmm. Och alla har haft jullov. Då är alla glada. Ja, utom du och jag som inte gillar julen. Vad är det för frågor idag då? Den vanliga, hur känns det? Bara den. Mm. Vad svarar de då? Bra. Bra. Och sen samtalet slut. Ja. Nej, men otroligt bra frågor skulle jag säga faktiskt. Och nu har ni en intervju kvar. Mm, den viktigaste. Hon sitter där. Riktigt nervös. Jag är också nervös. Vi klarar det tillsammans. Ja, och den kan ligga där kanske. Ja. Ja, tack. Då är vi klara med dagens pressträff. Så vi har bara en liten intervju kvar här bakom med SVT. Så här går det till med en pressträff. Det har gått väldigt bra tycker jag. Flyttit på bra. Vi ville bara säga tack för att ni löste allting så bra med pressträffen trots att vi var sena. Och så vill jag säga kul att både du och Lukas är här på touren. Det blir härliga dagar. Heja Svenska Skidförbundet. Heja. Det går jättebra till. Ja, det är förvånande. Så, tack. Ah. Congratulations, thanks. Thank you. Jag skidor, jaha. Det är gött. Det var stumt idag också. Men det är skönt när den stumheten försvinner ganska fort. Vad tänkte du i finalen när det gick så jävla sakta då? Nej, då tänkte jag det här är bra. Nu får jag vila benen lite så kanske jag alltid har sista varvet. Och andra varvet tänkte jag, fan vad sakta de kör. Men de var ganska snabba mot slut ändå. Men är du nöjd då? Ja, sjukt nöjd. Det är inte mycket. Vad kan det vara? 10 meter? Ja, så får man stå där inne på medaljceremonin istället för att gå här. När får du göra det då? Ja, Val de Fiem hoppas jag. Klassisk sprint. Och ska vi staka. Det var så jäkla spännande idag. Det var, han var, dels att han var i final, men sen var det, man var ju så rädd hela tiden att det skulle hända någonting. Så det var så jäkla spännande. Skitbra. Det är för avancerade grejer. Nu ballar du det här. Vad är det som händer? Jag vet inte. Olof Bard följer mig. Det går bra nu. Grymt kör. Tack. Du också är det. Ser mig. Ja, ser mig. Stabil. Nu har jag snitt. Hallå Johan. Tjena. Ja, tack så mycket. Ja, nej, det var sjukt häftigt att
och vara med och slåss och högt uppe. Kändes som att det var nästan en mer smak liksom, att man var med hela finalen och verkligen slog som de där pallplatserna den här gången. Avslutningen och in mot upploppet, så det är där man får fila lite grann, så är man kanske med uppe på pallen nästa gång. Ja, nu var vi färdiga med Lenzerheier och då drar vi. Oj, där får Moa förbi. Så åker vi till Toblach. Adjö, stänger vi dörren.